Bella, kom här! Kom här Bella! Oh shit. Okej, det här är en hundleksak. Man tar av den så. Man kan göra så här. Så olika fack man kan lägga mat i. Ta köttbulle. Lägga en bit där. Stänger. Sen en bit där. Och stänger. Sen samma sak här. Ja, det finns redan en. Stänger här. Så. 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 Det ser duktig junior i ja. Så. Okej. Okej, ta in Tila först så får vi börja med junior. Vart? Sovrummet. Ropa på henne. Gå till mamma. Kom igen. Här. Gå in. Nu. Kommer du baby? Vänta. Tila, lägg av. Kom Bella. Hämta in Bella. Bella. Nej, men hon kommer fucka henne säkert. Bella, kom. Tila. Gå ut. Gå in så länge. Vi kommer att hämta det. Kom Bella. Bella, kom. Bella, kom. Vi kommer till din tur snart. Okej, vi kommer kolla hur smart han är. Vi gör det här i köket, kom. Sitt. Duktig. Junior, hitta dem. Hitta. Juni. Ja, kolla, ta bort den. Kolla, nej. Kolla nu. Junior, här. Kolla nu. Andra hållet, Junior. Vänta. Här. Lunni. Duktig Junior. Ja, finns det där också med? Duktig. Vad är det? Han tog den också ju. Kolla nu. Han lyfter den med munnen. Kolla nu. Finns det någon mer? Ja, kolla nu. Han hittar den. Där. Titta. Junior, här. Titta. Duktig Junior. Här. Junior. Junior, här. Duktig. Så, nu är det till avstyr. Duktig Juni. Åh vad kul.